kör vi med nästa skitspel. Helt enkelt. Perfect på hard var ju en trofé i alla fall. May I have 12 apples, please? En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, nio, tio. One apple, please. Four. Jag har stått den där nere. Var det allt? Nej. Skulle du? Där. Ja. Klart. 2 minuter. Med det jag var ute efter. Det är typ samma som det var i förra spelet. Mm, 97% ändå.